Thomas, gratulerer. Nå har du debutert for Brann. Hvordan synes du det gikk I dag? Ja, takk. Det var debuten jeg har gjort. Godt å være tilbake I rødt. Og jeg synes det gikk helt ok. Fokusert på for det første å ha det gøy. Endelig være tilbake. Og ikke tenke så mye på resultat og utfall og konsekvenser, for da, da man allerede parkert før det har begynt. Jeg synes det, det var gøy. Det var tungt, og jeg hadde fokus på, på arbeidsoppgaven og, og måten klubben spiller på. Så skal vi evaluere kampen og se på videoklipp på mandag, og lære utifra det og de bildene. Så, så jeg ser frem til å fortsette. Det kanskje mange som lurer på hvordan kroppen din fungerte. Hvordan synes du den var selv? Helt, helt ok. Altså. Det har vært to uker her nede nå. Faen, altså, vi privilegiert og det gress under beina. Det bare å få frem smil og spille fotball og, og ha det gøy og sett om det. Det litt skavanker og smårusk, men det, det skal vi ikke bry oss om. Jeg synes det, det var oppløftende. Markus, hvordan var det å debutere inn for bra? Det var kul. Kul var gång igen och jag tycker stundtals så spelar vi bra, men vi har fortfarande också mycket att jobba med. Hur syns det gick för din egen del? Jag tyckte ändå det kändes bra. Det var första matchen på länge, men åken kändes helt okej och positionen kändes också helt okej, så man kan aldrig vara nöjd när vi förlorar med 2-0, men vi kan ändå ta med oss rätt mycket från den här matchen som vi gör bra. Jo, det gick bra. Första matchen svårt att spela när man inte känner grabbarna så mycket, men jag tycker det gick helt okej utifrån förutsättningarna. Vad syns du om kampen sett under rätt? Vad ska man säga? Jag tycker vi har helt okej match. Vi står upp bra första halvlek. Vi gör lite enkla misstag, men vi släpper inte till så mycket chanser. I andra halvlek så blir vi lite långt bak I plan och man får skapa lite mer. Så jag tycker vi gör en bättre första halvlek än andra. Och jag tror vi har en del att förbättra och det kommer vi göra. Du var med massa framöver på vänsterkanten. Är det slik vi kommer till att få se dig I Brandrakta? Ja, jag gillar att komma upp och komma långt upp på banan och löpa fram och tillbaka. Så jag kommer ha mycket att göra på kanten.